Tullverket har gått ut och varnat för att de ser en utveckling där allt fler unga blir värvade till att bli så kallade paketmålvakter. En paketmålvakt är en person som ställer sin adress till förfogande för att man då ska kunna skicka försändelsepaket till den här adressen som i vårt fall då innehåller olagliga varor, exempelvis narkotika eller vapen. Vilken ålder är det på de här barnen som blir paketmålvakter? Det vi nu varnar för, det är ungdomar under 20 år. Vi har också även ett stort antal som är ungdomar under 18 år. Och vi har även ett antal som är under 15 år. Och ni går ut och varnar om att det är en sorts lavin det rör sig om. Att det är någonting som ökar väldigt storartat. Hur rekryteras barnen till att göra det här? Det vi ser i våra utredningar är att den allra största delen av de som rekryteras till det här görs via rekryteringen sker via sociala medier. Och det är främst TikTok och Snapchat som är det mest vanliga. Vi har några fåtal fall där man exempelvis har en gammal kompis som introducerar en för någon annan. Men det vanligaste är via sociala medier, TikTok, Snapchat. Och när man väl accepterat det här erbjudandet så övergår konversationen och instruktioner och sånt genomförs på exempelvis Signal eller andra krypterade chattar. Finns det något exempel på hur den här rekryteringen går till exempel då TikTok? Ja, men det kan vara så att en för dig okänd person kontaktar dig på TikTok med ett erbjudande om att tjäna snabba pengar genom att göra enkla saker. Och i det fallet så erbjuds man att ställa sin adress till förfogande för att man ska ta emot paket. Oftast pratar man om att det handlar om lustgas och sådana där mindre ofarliga saker, tycker de här ungdomarna som hoppar på. Det man knyter sig till är att adressen ska vara tillgänglig. Du får en kod som skickas ut till dig. Du behöver alltså inte själv vara i kontakt med liksom avsändarna av paketet eller betala för något. När det väl är gjort så går du eller någon annan och kvitterar till det här paketet. Ibland får den här paketmottagaren själv ta emot det och lämna över det till någon annan. Och i vissa fall så sker det här i flera steg att paketmottagaren lämnar över det till någon annan som i sin tur lämnar över det till någon annan. Och så fortsätter det där, kan man säga. Så att paketmottagaren som sådan kan ofta vara ganska omedveten om vad som finns i de här paketen. För i vissa fall så öppnar de dem inte ens, utan de lämnar bara över. Och de här paketen maskeras ju även som att det vore vanliga varor. Hur kan ett paket se ut som levereras till en hemadress? Det kan vara allt från spel till grillar till konsoler till allt som man tycker är en naturlig vara att skicka över gränsen, och i det så paketerar man då cannabis eller vapen eller så. Och hur pass vanligt skulle du säga att det här är? Ja, man kan väl säga att vi säger att det är lite av en lavin. Det är ju att postflödet är ju ett flöde som Tullverket har god kännedom om. Men det vi ser under 2023, att trenden verkar fortsätta under 2024, det är att det är fler ungdomar som är paketmottagare. Tittar man exempelvis i område öst som omfattas som Stockholmsregionen, så är 17% av våra grova brott är unga paketmottagare. Så det är en ganska stor andel av våra grova brott som just nu består av minderåriga eller ungdomar under 20 år. Finns det några uppgifter på hur ung den yngsta som har blivit rekryterad till det här är? Det är klart att det skulle kunna finnas uppgifter på det, men minderåriga är ju sånt som inte registreras hos oss, för de döms inte för brott, utan det lämnar man över till socialtjänsterna, alltså det vill säga de som är under 15 år. Men vi har ju fall där vi tidigare gått ut och varnat för, och så att vi har fall där paketmottagare är så pass unga som 12 år.